Ja, hallå där. Då var det dags igen att göra ett litet projekt. Den här gången tänkte jag att vi ska skapa lite ljus på våran bil. Saknas en hel del att önska där. Så jag tänkte att jag ska se hur jag kan montera fast en sån här LED-ramp. Ja, vi ska se hur vi kan göra det. Här har vi då det tilltänkta projektet, tagit bort nummerplåten. Så tanken är nu då att sätta en plåt där. Nyttja de skruvhål som finns här. Hoppas det funkar bra. Ja, då beställde jag på nätet någon LED-ramp här. Och se vad det är för någonting. Man vet ju aldrig om det är bra eller dåligt. Så vi får se vad som dyker upp. Ja, då har vi ju en kabelsats med säkring, relä och en knapp on-off. Nu är det så att jag vet inte om det här behöver jag inte, för att när vi köpte bilen så var vi de förbereda med kabel och sånt för extra lysen. Så jag slipper det arbetet med de här. Det var ju tur, eller? Men det här kan man ha kvar till något annat. Ska se här vad vi har här inne. Ja, här har vi då ljusrampen. Det är väl ingen sån här riktigt super förstå mig på sån här ljusramper, men det verkar ju vara både bland, eller det ska ju vara både fjärr och ja, för lite bredare belysning. Ja, intressant. Fästen. Gummifötter. Vanlig vinkel, simpelt. Ska sitta där då förstås. Ska jag ta fram plåten. Här är då plåten som finns ju att köpa på en känd butik. Tänkte jag kan nyttja den. Kommer säkert måste borra om alla hål, men vi får se. Det där kanske funkar. Vi börjar så. Ska vi gå och kolla på, ta lös från bilen. Ja, då ska jag försöka skruva lös den här. Jag kan sitta i 4 skruvar. Jag vet inte, men det var ju inte något superavancerad fäste. Typ plåtskruvar. Ja. Se om det blir väldigt fladdrigt det här eller. Vi får se hur vi löser detta. Ja, då har jag satt dit med fästena. Ja, jag vet inte om man ska säga, men det funkar säkert. Men det är ingenting som kanske tål att ploga snö eller fara in i hårda driver. Ja, vi får testa. Det är ju lite test det här. Tanken är nu att jag ska sätta den på den här plåten. Så jag ska mäta ut. Plåten blir lite grann för lång. Jag vet inte om jag ska kapa den eller hur jag ska göra. Det är kanske lite dumt att kapa den också om det är så att man vill sätta dit någonting bredare. Ja, men jag tror att kapa bort den. Överflödet. Ja, då har jag borrat lite hål här så att jag tror det ska stämma med någorlunda med nummerplåtshållaren. Det är bara plast där. Det finns ju som inget stål där bakom tror jag. Så att jag tror jag hittar några skruvar här som funkar.
Hoppas vi. Tänkte prova med dem i alla fall. Det är lite grövre gänga på den, typ träskruv. Så vi provar med det, får vi se. Ja, då ska jag prova med de här skruvarna och se. Tror att det sitter ganska bra. Ja, det är ju inte som att skruva i en plåtbalk på en skeva 58. Hela frampartiet är ju bara plast. Ja, men vi drar några skruvar så hoppas vi att det ska bli bra. Någorlunda. Ja, men då har vi dragit ett antal skruvar. Och som jag sa så hela fronten är som ett plast. Men det blir väl lite ljusare får vi hoppas. Då är det bara att sätta dit strålkastaren. LED-rampen. Ja, här har jag då de kablarna som de monterade när vi köpte bilen. Det verkar vara 3 kablar. Man har tänkt att det ska vara till 3 extra lysen. Problemet är att den har fastnat här inne någonstans, så jag måste göra någon djupdykning under där och se vart den fastnar. Ja, återkommer så snabbt jag har fått löst det här. Jag vet inte ens hur lång de är. Ska se om jag hittar vart de sitter fast. Ja, då har jag fått löst. De hade fastnat under en annan kabel. Så här har vi hela kittet. Rejäla doningar. Och det kommer in fukt här så vet man aldrig hur bra det där blir. Jag tror vi sätter dit någon krämpslang med lim. Det är ju bara en jag kommer att behöva. Ja, jag sätter nog bara på lite krämpslang på dem jag inte behöver så får jag stoppa in dem igen. Det kan ju vara bra att ha lite långa. Ja, då ska jag sätta någon. Sätta krämpslang med lim. Då sätter vi väl lite täckit på de här och lägger och stoppar tillbaks då. Bra att ha kablar. Så där då passar ju bra. Det syns inte så väl i grillen. Då ska vi utnyttja en kabel här och se hur det ser ut. Ja, då har jag skalat. Jag tyckte ju främt när man sett hit någonting att man har en svart och en grå. Då kunde jag hitta en kabel där det var svart och röd. Men det verkar vara en grå som är plus. Så vi kör och provar på det. Ja, då hade vi dem där. Då ska vi se om det funkar sen också. Då ska vi se om vi kan koppla in den här. Det är ju... Jag tror de här är lite polkänsliga så vi skulle ha plus på plus. Då ska vi se om det funkar. Jag tror jag måste sätta en säkring vid relät. Ja, jag ska slå på lite tändningen. Håll tummarna. Ja, då ska vi se om det blir ljus. Ja. Funkar ju. Lyser i taket. Ja, då tänkte jag sätta på lite krympslangar här. Det blir kanske lite bättre. Förhoppningsvis. Så där ja. Så tror jag vi drar en utanpå alltihop. Så vi får ihop det.
börjar med alltihop här under. In i fronten. 5 meter kvar med den. Jag har lite skruv på det där, det blir perfekt. Ja, då har jag med viss möda och stort besvär fått dit bultarna, eller skruvarna. Det är inte mitt bästa område att hålla på med små skruvar och brickor. Frågan om man måste sätta något stöd här. Ja, intressant. Ja, där är bara frågan höjd och så. Det måste man nästan testa när det är mörkt ute. Får jag dra åt dem på sidan där. Men en liten strypare på den där blir ju bra. Det blir intressant att se om den här sitter kvar när man ska tvätta bilen i borsttvätt. Kan jag alltid hoppas. Ja, blir väl inte bättre än så. För de pengarna. Så jag får in den här genom grillen. Så. Det är bara nummerplåten kvar. Den här tror jag vi lägger i bilen som har möjlighet att ändra lite grann. Då ska vi kolla om det verkligen funkar igen. Lyser det? Ja. Det blir intressant att testa det där på när det blir natt eller kväll, mörkt. Spännande. Ja, här kan vi då se skillnaden att det blir betydligt ljusare sken och lyser lite mer på sidorna faktiskt uppe i skogen. På längden var det väl inte så mycket, men det blev betydligt bättre än original. Ja, men då har vi fixat en LED-ramp till bilen. Det var ingen sån värstingramp, men lägger en liten länk ner i beskrivningen på vart jag köpte den här rampen, LED-rampen. Kan ni kika in där. Ni kan ju även gå in på hemsidan garageofsweden.se. Har man en liten blogg där också, jag brukar skriva om lite olika saker. Gå in och kika där också. På återseende till ett annat projekt. Ha det bra!